noggrann att den kommer alltid först. Viktor, första skären på HBC så tagna. Hur är känslan? Ja, men den är bra. Det är kul att vara igång igen. Hur mycket har man längtat efter den här dagen? Just den här dagen vet jag inte. Det är alltid lika spännande att gå på is igen. Man har gjort sin sommarträning, men ändå när man går på is är det inte riktigt samma. Men väldigt roligt att vara på nu i alla fall. Spännande säger du. En del ny utrustning som man måste bli varm i, misstänker jag. Ja, men det är, så är det ju. Alltså, allt är nytt, så det är framförallt väldigt stelt. Man känner sig väldigt klumpig, men man har varit med ett tag så man vet att det kommer här och med slutet på veckan. Och veckan är stort då, körde igång i måndags med lite tester igår också. Nu blir det lite is framöver. Ja, men exakt. Den här veckan är vi lite mer känna på hela veckan, bygga upp dag för dag. Och sen tror jag från nästa vecka så börjar lite lagträningar på allvar här. Så att, ett bra upplägg tycker jag. Och även lite åskådare, DIF Summer Hockey Academy pågår samtidigt. Kul med lite publik redan nu på Hovet. Ja, men verkligen. Det ska bli otroligt roligt att spela inför fansen här. Det var match 6 mot Björklöven i slutspelet och alla har pratat om stämningen på Hovet. Jag själv hade aldrig upplevt det, men nu vet jag vad det innebär och det ser jag verkligen fram emot. Brodda bäst ut i laget. Max, jag får inget skott i ansiktet i år i alla fall. Det gör ju fan på. Inte en match missar jag på det. Viktor, ispremiären är gjord. Hur var det där ute? Först och främst jävligt kul att vara tillbaka på is. Det var länge sedan nu. Så känna lite på grejerna, så det var bra. Kanske inte det mest avancerade ispasset såg det ut som, utan lite mer som du säger, just känna och klämma på grejerna. Ja, men precis. Vi drar väl igång lite rejälare nästa vecka. Så nu den här veckan känna på grejerna och göra oss hemma stad. Det har blivit din andra säsong i här laget. Hur mycket ser du fram emot då? Ja, verkligen. Det ska bli jävligt kul. Ta revansch på förra året, så jag är riktigt taggad. Bäcken drog igång i måndags, gjort lite tester och så vidare. Känslan så här långt? Men jättebra. Som sagt, det var en tuff vecka här nu. Det är tester och sen så nya grejer och sådär. Men det är kul. Nu är vi igång. Drar upp sig om ett par veckor så släpps pucken i första försångsmatchen. Tankarna inför det och perioden fram till dess? Perioden fram till dess. Det blir ju liksom träna på våra spel. Sen så ska det bli jävligt kul att spela lite matcher. Det var länge sedan också. Det blir kul att möta Frölunda, HV, Visby. Så det blir nog några roliga matcher.